Hejsan, i den här videon ska vi göra en kort presentation på hur vattensystemet på Trejon Optimal sopmaskiner fungerar. Som ni ser så är den här utrustad med en vattentank, en vattenpump med 12-24 volt. Och i botten på tanken så finns en avtappning på bägge sidor. Så det är viktigt att man tömmer och dränerar den här om det finns risk för frost. När man har tömt tanken och den är full med luft, då måste man lufta pumpen. Och på pumphuset finns en liten skruv här med en O-ring. Och den här behöver man inte dra åt något hårt, utan det går med bara med fingrarna. Så man börjar med att fylla vattentanken. Och när man har fyllt vattentanken, då startar man pumpen. Öppna skruven. Och när vattnet har fyllt upp huset så stänger man åt.